For Ted 35, eller 5T32, handlar om den här bilden. Ser ekrarna i The London Eye är 68 meter långa. Hur stor omkrets har ögat? Man ser så. Så ekrarna är från centrum ditåt. Så. Alltså radien ska det vara. Vi får se om jag kan hitta en här kanske. Så från den till den. Då pratar vi om radien bara, som är 68 meter långa. Okej. Så omkretsen är diameter. Han är 2 radien. Multiplicerar med pi. Så har vi 2 multiplicerar med 68 multiplicerar med pi meter. Så har vi exakt är det 100, det blir 16, 136 pi meter. Eller ungefär. 136 pi är 427. 27,3. Eller 27 bara meter. 427, ungefär 427 meter.